Då så har vi kommit fram till kvällens sista men inte minsta akt. Och innan dess vill jag säga att vi har ett litet problem. Vi har hittat en halv sån här. Vart är den andra halvan? Det är alltså den här med Selma på. Den här med den här lilla glansiga. Är det någon som har den andra halvan? Du har den? Det är fan grymt. För vi har ett pris nämligen. Vi kommer inte säga det. Nu kommer ni bryta av den. Priset är en 10. Nej. En varm applåd, Jacqueline Ronneklev!
svar. Kärlek till havet, eller hur David? Och jag tillägnar den här låten till havet och kärlek. 5, 6, 7. Och den heter Ebb and Flow. Och den går såhär. You can see what I've seen by the waves on the foam. The moon is gleaming perspective. Can you tell that I'm wrong? But just like the ocean, you're caught in my net. I'm trying.
Som jag ska spela själv. Som
ifrågasätter sitt eget bekräftelsebehov väldigt mycket. Varför man söker det och så här, vad det beror på. Men ja, obviously det. Alltså, kan man rannsaka sig själv. Men den heter My Dark Horse. Där har du till love och den är väldigt ny. Men den går så här. Yeah.
Touch me.